Ja, Henok, det är dags. Tävlingssäsongen börjar nu. Känslor, tankar? Att det är väl dags för alla oss att steppa upp. Nu är det tävlingsmatch och nu är det på riktigt, så att säga. Och alla de beslut man tar på fotbollsplanen är lite annorlunda jämfört med när man gör på en träningsmatch. Träningsmatch är mer för att kanske bygga på spelet, man ska förbättra, här gäller det att vinna. Så att, skönt att det är nu är det på riktigt. Hur ser du på försäsongen så här långt? Mycket energi från spelarna. Upplägget fysiskt är annorlunda, lite hårdare, och spelsystemet också annorlunda. Så att, man ser att alla, inte bara de som har spelat ganska mycket förra året, även de som varit på bänken och de som är nya, har fått en ny energi. Så att, förhoppningsvis så kan vi vinna många matcher i framtiden och göra att energin bara blir högre och högre. Jönköping, första cupmatchen. Ja, vi mötte dem förra året och det är ett bra lag. De gillar att spela fotboll, mycket skickliga fotbollsspelare. Så att, det gäller för oss att inte vara trögstartade som förra året, och att verkligen i morgon att vi går stenhårt. Och, så som vi har tränat, så tror jag att vi kommer börja så i alla fall. Sen får vi se vart matchen tas. Cupmatchen, viktigare kanske än på länge? Jag tycker ändå så att varje cupmatch jag har spelat, så har jag ändå velat vinna varje match. Men nu är det bara att det blir viktigare för att vi kom fyra förra året. Så att, uppladdningen kommer inte vara annorlunda jämfört med förra året. Varje gång man tar på sig AIK-tröjan så ska man alltid försöka vinna alla matcher. Oavsett om det är Allsvenskan eller ute i Europa eller om det är Svenska cupen. Fullsatt skytte? Ja, det blir... Det blir sådär, man vill spela på en stor arena, men samtidigt också såhär, en plan som Skytteholm där det blir ganska tajt. Det kan bli ett bra tryck, speciellt när det blir fullsatt. Så att, förhoppningsvis så imorgon så ska det bli en hemmaborg, trots att vi kanske inte spelar på Skytteholm ofta.